Ja, här sitter jag som en jävla idiot och bara stirrar. Jag har varit i skolan idag, gick rätt bra. Missade de första 2 lektionerna. Det var bara stöd, men inte bättre för det. Men i alla fall så har jag köpt mitt älskade anteckningsblock idag. Och jag har sminkat mig mer än vanligt. Idag i skolan så gick jag typ i ögonbryn. Ja, men ni vet. Det är lite ingen alltså. Det räknas som smink för mig med. Ja. Och jag har käkat typ 3 påsar med lakrits. Så jag är... Ja. Det fanns ju inte så mycket att säga här. Jag lyssnar på musik. Jag sitter vid MSN. Det är någon 96 som startat typ något videosamtal eller någonting. Jag pallar inte bry mig. Sitter på Facebook också. Jag har fortfarande lite tråkigt och jag petade mig inte innan så jag kliade. Jag gör så här. Jag kliar under. Så sitter så här. Bara liksom så att ni vet att jag inte petar mig nästan. Jag har satt i min piercing här igen så att jag har ju 2 piercingar. Jag har så sjukt jävla tråkigt som inte sant. Och jag ser gul ut i ansiktet. Jag lovar att jag är inte gul. Det är ljuset från datan. Ja, vad det gäller min skola. Ja, ni blir säkert fett uttråkade av det här. Men ja. Vad det gäller min skola. Så ska jag plugga mina 4 ämnen. Eftersom de andra ämnena är helt körda. Det blir matte, svenska, engelska och musik som jag kommer gå på. Sen ska jag söka in till IB nästa år också. Och gå inriktning istället. Så kommer jag gå barnpedagog så här. Så kommer jag gå på praktik och grejer. Och då kommer jag gå upp i en termin då. Och plugga upp mina ämnen. Sen kommer jag gå på komvux efter jag fyllt 18. Och bli barnskötare. Sen kommer jag förhoppningsvis få jobb på någon förskola eller någonting. Ja. Får vi se hur det går. Det kommer bli ett verk. Jag lovar. Nej, nu ska jag sluta tråka ut det faktiskt. Jo, jag skulle bara säga jag älskar Frida Bergman så jävla mycket. Jag hjärtar dig. Du är min bästa vän.